Jag vänder mig lite mot att du säger att arkitektskolan skulle vara dålig. Hur vet du det? Du har ju inte gått där. Okej, det finns ingenting bra eller dåligt, det finns inget som är vackert eller fult. Men hur kan du då skapa vackra miljöer om det inte finns någon ledstjärna? Ja, jag är min egen ledstjärna. Men varför löser du inte konflikten mellan Israel och i Gaza liksom? Åk ner och fixa det. Varför kallar du folk amatörer när de är professionella? Det finns också fruktansvärt bra modernism liksom. Var är den någonstans? Ja, den är överallt faktiskt. Jag har ju frågat dig, vilka fina modernistiska hus finns det? Jag får ju inget exempel. Jag ska gå in på en hemsida. Du bor ju i misär nu. Kan du säga något bostadsområde i Stockholm, modernistiskt bostadsområde som du tycker är fint? Vi har hört er och vi har läst kommentarerna och ni vill se en debatt mellan Mikael Diamant och någon arkitekt. Det har tagit en stund att hitta någon som vill debattera mot Mikael, men nu har vi hittat den och vi har arrangerat det för er. Vi befinner oss nu på den ikoniska byggnaden Havrekvarnen som är från den perioden då industriell matproduktion pågick här på Kvarnholmen. Fastigheten är helt nyrenoverad och öppen till att ta emot hyresgäster på 5 våningsplan. Mäklarbyrån Lucus Advice tillsammans med Landskapet ansvarar för uthyrningen av de här anrika lokalerna. Välkommen till Bukkes debatt där vi kommer att diskutera om arkitektur. Med mig idag har jag Mikael Diamant som har en bakgrund i urban sociologi och är företrädare för arkitektupproret. Och på andra sidan har jag Magnus Ståhl som är arkitekt och grundare till Magnus Ståhl Arkitektbyrå. Stämmer. Välkomna. Tack så mycket. Så vi kommer börja med att varje person får en liten öppningsfras, några minuter. Och sen kommer vi gå igenom några riktade frågor som är utvalda för varje person. Kul. Så vi kan ju börja med att du får en liten öppningsfras till varför du är här idag. Ja, jag är här idag. Mycket tack vare dig faktiskt måste jag säga. Jag är väldigt, väldigt imponerad av att du vill ställa upp. För att är det någonting vi har haft problem med, det är att arkitekter, och vi lägger ju till modernistarkitekter då, som vi anser att det finns ett annat skrå som är klassiska arkitekter. Vi tänker liksom att modernistarkitekter aldrig vill ställa upp på debatt, för de vill aldrig stå för sin arkitektur. Så att jag är väldigt tacksam över att du är här och det ska bli väldigt roligt att debattera den här frågan. Och jag tror att vi båda kommer att lära oss väldigt mycket. Jag har ju kämpat för det här med nyproduktion i klassisk tradition i mer än 10 år. Och utifrån det jag har lärt mig under de här 10 åren så är frågan 100% ideologisk. Det har inga praktiska förklaringar överhuvudtaget, ingenting med kostnader eller någonting. Utan i syvende och sist så är det för att man lär sig ett sätt att gestalta på arkitektskolorna. Man lär sig ett sätt att tänka på arkitektskolorna. Man får en identitet på skolorna. Och det är den identiteten som man håller stenhårt i. Så oavsett hur mycket pengar man kastar, oavsett vad man gör, så kommer resultatet alltid bli samma tråkiga modernism. Och mer om det liksom, och man kan självklart gå in på och prata om byggherrar och liknande. Men det finns förklaringar för det också. Men i syvende och sist så är det här en ideologisk fråga för mig då. Och därför så vill jag ju höra av ditt perspektiv. Så jag är väldigt tacksam att du är här och vill debattera den här frågan. Ja, tack för det. Jo, jag är här för att jag tycker det är roligt att debattera. Och jag tycker att det är viktigt med en demokratisk process där man lyssnar på alla människor. Liksom. Jag har lyssnat lite på era videos här och ni har en ganska hård ton så att jag förstår att folk kanske undgår från att bli så här, offentligt nedsparkade. Så där. Men jag tror att ni kommer lugna er med tiden för att det går ju inte att ha en dialog om man inte är vänlig och lyssnar på varandra och sådär. Jag tycker det är viktigt med dialog och jag tycker också mellan arkitekter så saknas det en dialog många gånger. Man får inte glömma av att arkitekter är faktiskt olika varandra. Vi är många gånger enskilda artister och om man jämför det mot musik och så vidare så det är ganska stor skillnad mellan krautrock och barockensemblen liksom. Men bägge är kultur och faktiskt ganska bra då och då. All barockmusik är inte bra, all krautrock är inte bra. Och man kan tycka olika om den liksom. Så att kultur är krångligt, såklart. Jag tror många också kanske blir lite... Ni har ju en ton som är väldigt så här dominerande, att det finns en sanning och såna grejer. Jag tror många arkitekter kan vara kanske lite mer komplexa än så.
Jag tror ni kommer bli det också. För samhället är komplext. Liksom. Och det styrs ju inte så mycket av oss arkitekter. Jag måste ändå säga att modernism för mig har ju ändå funnits i 100 år. Så här, eller 90 år kan man säga. Så att det är ju en ganska komplex stilsort också. Det är inte så att det är en enda stil, utan det är många olika sorter. Det är ju en ideologi mer. Ja, det är det väl också. Men, Ska vi gå vidare till frågorna kanske? ja, Om du var klar med din presentation. ja, jag vet inte vad du vill att jag ska presentera mer, men jag ska ju vara den här modernisten och du ska vara den här Det är väl det lite traditionella doktrinisten då. Liksom. Ja. Och det är cool med mig, absolut. Så vi börjar med dig, Mikael. Och du får ungefär 4-5 minuter och sen kan du få svara på det han säger. Ja. Så förutom att klassisk arkitektur är väldigt vackert att kolla på, vilka fördelar har det i att möta de här moderna behoven som vi har, till exempel att det ska vara klimatsmart och ekonomiskt tillgängligt till liksom vanligt folk? Som sagt, jag tycker ju inte att saker är så komplexa, utan oftast när man pratar att saker är komplexa så är det för att man vill skapa någon form av rökridå. Väldigt många problem är inte särskilt komplexa. Vi kan gå in på det här med Israel-Palestina-frågan, den är inte heller komplex. Och nu kommer vi på den här frågan om arkitekturfrågan, den är inte komplex den heller. Det är en ideologisk fråga. Och om vi kommer för att svara på den fråga som jag fick nu här då, om det här med klimatsmart. Vi befinner oss på Kvarnholmen. Varför har man bemödat sig att bevara gamla industrikvarnar? Den byggnad vi befinner oss nu är uppförd på 30-talet, hur tjusig som helst. Där nere så finns det ett antal gamla kvarnar byggda säkert på 1890-talet. Varför har man liksom ansträngt sig så mycket för att bevara dem? Jo, därför att de har ett värde utöver dess ursprungsfunktion. De har liksom ett estetiskt värde, de är vackra att se på och de är även kulturellt uttrycksfulla. Och det är det som gör dem klimatsmarta, därför att vi vill bevara dem. Ju längre livslängd en byggnad har, ju bättre är den för klimatet. Så om vi bygger byggnader som människor vill bevara så kommer de också att bli automatiskt klimatsmarta. Som vi har det nu när vi bygger liksom ful modernism så blir det att byggnaderna får väldigt kort livslängd. Inte för att de inte är funktionella fortfarande utan därför att ingen kämpar för att de ska bevaras. Och det ser vi ju liksom praktexempel på nu i Stockholm när vi har börjat riva en massa 80-talskontor. Och snart kommer man börja riva 90-talskontor också. Och ingen protesterar, för ingen bryr sig. Vad bryr vi oss om att man river ett fult kontor från 60-talet eller en ful barack från 80-talet? Ingen kommer engagera sig. Så det är liksom inte klimatsmart att bygga fult. Det är inte klimatsmart att bygga modernism eftersom ingen kommer bry sig. De enda som bryr sig om modernistisk arkitektur det är ju arkitekterna. Men allmänheten bryr sig inte. Däremot om du vill riva någonting klassiskt i innerstan, då bryr sig allmänheten jättemycket. Då blir det väldigt stort engagemang. Det är inte så att man alltid lyckas rädda alla klassiska byggnader. Men man lyckas i tillräckligt många fall för att medellivslängden på en klassisk byggnad ska bli betydligt längre än en modernistisk byggnad. Gällande ekonomi så är ju frågan egentligen inte ekonomiskt eftersom det finns en vanföreställning. Det har mycket med att modernister fokuserar väldigt mycket på materialval. Att det är materialen som gör det klassiska. Men skönheten i det klassiska har med fasadindelning att göra. Du kan göra en fyrkantig låda. Och väldigt mycket klassisk arkitektur är fyrkantiga lådor. Det var att man har väldigt vacker fasadindelning. Om vi tittar på sådana här 20-talsbyggnader, Swedish Grace på engelska eller nordisk klassicism på svenska, så är de i princip fyrkantiga lågor med tak. Men de har pastellfärger, de har klassisk fasadindelning. Och det är här som är liksom hemligheten bakom skönheten. Du kan fortfarande producera med prefabricerade betongelement. Du väldigt mycket gör liksom prefabricerat, precis som du gör ett modernistiskt hus. Och sen så liksom gör du en liten sluttouch. En så här tunn, en fasad som är 10 cm tjock. Så får du liksom samma vackra resultat som du fick tidigare. Ska vi ge Magnus en chans att besvara det där? Mm. Jag håller med dig. Jag tycker man ska bygga så få byggnader som man kan. På så hög kvalitetsnivå som man kan. Men det är sällan någon lyssnar på en arkitekt när han säger så. Så att jag tror att det har väldigt mycket med marknadens... Marknaden behöver en rivning, en förstörelse. Det behövs
en cirkularitet på ekonomin. Det är därför det blir så. Men jag håller fullständigt med. Jag tror också att om man tittar ut genom fönstren så är ju de nya byggnader influerade av de gamla byggnaderna. De är gjorda i tegel. Man har liksom tagit upp de elementen. Man har till och med hittat en fasad med olika brända tegelsorter. Så att jag tror att de personer som har designat de här husen har gjort så gott de har kunnat med den ekonomi som de har haft. För den är faktiskt ganska krass när man gör flerfamiljshus. Här vill jag ju gå emot det du säger, för att du, precis som jag sa så fokuserar du på materialvalen. Det är ju inte materialen, alltså det är ju att Picasso eller Michelangelo var bra målare beror ju inte på att de hade bra färger, utan det är ju själva gestaltningen. Ja, fast om du tittar på de här grejerna så är det väldigt mycket gyllene snitt. Det finns klassiska proportioner i dem. Och du sa förut att du inte hade studerat arkitektur och kanske inte proportionalitetslära, men det har jag gjort. Och jag tycker att det är bland det viktigaste som finns i en fasad eller överhuvudtaget. Men du har ju inte en klassisk fasad. Det har väldigt mycket med måttrelationer att göra. Så att klassicism och modernism har en likhet där, att man har en rationell samband mellan mått. Det är det som är väldigt mycket arkitekturens kärna, det är mått hela tiden. Och relationen mellan olika korta mått och långa mått. Och kvadrater, kroppar och materialitet och mellanrum liksom. Tittar man på det där, jag kan ge dig en god analys med klassiska vitruvianska proportioner, om du vill. De finns där och även, inte i alla fall, för att jag måste säga att jag älskar proportioner, men jag ser också att vissa arkitekter kanske inte tänker på det lika mycket. Så jag tycker verkligen man ska ta åt sig den kritiken som arkitekt. Om man inte har studerat klassiska proportioner så ska det ska finnas som en slags, det är ABC-boken i första klass, eller första veckan i arkitektskolan liksom. Jag vänder mig lite mot att du säger att arkitektskolan skulle vara dålig. Hur vet du det? Du har ju inte gått där. Nu gick vi lite från ämnet. Ja, tycker jag inte. Jag kan ha lika långa monologer som Mikael, tycker jag. Ja. Det tycker jag. Jag har lyssnat på de här YouTube-monologerna liksom. Och de är ju väldigt så här, De ändras. alltså man blir ju somna efter ett tag liksom. Och du inledde också det här med att det fanns doktrinära sanningar och det är mycket enklare än man tror. Men varför löser du inte konflikten mellan Israel och i Gaza liksom? Åk ner och fixa det om du kan det. Väldigt långt ifrån ämnet. Ja, men jag är inte det riktigt. För att jag tror en grundokunnighet i att inte ens förstå att saker är komplexa är kanske svaret liksom. För att det är många samverkande faktorer som skapar det vi har. Och det är inte en enda spelare som gör det. Eller att det finns en estetisk... Jag tror den enda som håller den här estetiska flaggan liksom, i ett byggprojekt, det är arkitekten. Och han är ensam i det. Det är ingen annan som bryr sig om det faktiskt. Det är en ensam man som citerar poesi och ingen lyssnar. Liksom. Har ni varit på ett byggmöte så kanske ni skulle kunna förstå det. Liksom. Det är en krass ekonomisk situation. Liksom. Man vill bygga hus fort, man vill ha en väldigt hög exit. Liksom. Och det har, tycker jag, accelererat på senare tid innan den här bromsningen av konjunkturen. Att folk vill tjäna pengar, man bryr sig inte alls om vad man bygger. Man vill ha en exit så snabbt som möjligt. För den personen som investerar i en byggnad, där måste man veta, han jämför den investeringen med att han köper guld eller en aktie i Sydostasien eller någonting annat som kan generera pengar. Han är oftast inte alls intresserad av arkitektur. Som du är. Men det har de aldrig varit. Byggherrarna alltid utgår från precis samma motiv, vinstmaximering. Så att de har ju inte förändrats de senaste 100 åren. Byggherrarna för 100 år sedan var lika giriga som de är idag. Det som har förändrats är ju arkitektkåren. Alltså byggherren vill ju vinstmaximera då som nu. Vägen till vinstmaximering går till på två sätt.
Antingen så skär du kostnader eller så erbjuder du mervärde. Ofta så är det en kombination av båda, att man både sänker kostnader och erbjuder mervärde. Arkitekterna förr kunde ju erbjuda ett mervärde. Och klassiska arkitekter kan ju erbjuda ett mervärde som människor är beredda att betala mer för. Och det här är inte jag som bara säger, utan det här är ju liksom undersökningar som man har gjort på Tyska universitet. Vilka Så då kan du visa de undersökningarna? Men Ja. om du tar den byggnaden där till exempel, om man sätter lite pilastrar och Men det är ju inte kapitäla grejer. Det är ju fasadindelningen. Alltså hur du delar in fasaden. Klassiska fasader är ju treindelade. Det är liksom en stor del av hemligheten. Och så har du det här med delsymmetrier. Och det funkar så himla bra. Och det här, vi ska visa alla källor här. För det här har man gjort undersökningar på i Tyskland. Liksom. Vad heter det, mitt i Stockholm visade ju också hur får du rabatt. Allt annat lika i innerstan. Ja, du köper någonting från 60-talet och inte sekelskifte. Så det finns ju en betalningsvilja för att betala för klassisk skönhet. Men eftersom 99% av svenska arkitekter bara kan gestalta modernism och bara kommer föreslå modernism, så människor vill ju inte betala mer för det. 9% är ju väldigt många. Alltså det skulle bara 1%. Vi har färre än 1%. På procent och något sånt där och ta upp studier och sånt, så tänkte jag att vi ska ställa en fråga till dig också. Ja, varsågod. Magnus, hur bemöter du kritiken mot modernistisk arkitektur? För den beskrivs ju ofta som kall, lite avhumaniserande, lite dystopisk nästan. Så hur liksom förklarar man det? Eller... Ja, det håller jag verkligen med om. Alltså själv när jag åker omkring i Sverige, jag vet inte om ni kanske mest är fokuserade på Stockholm och staden, men om man tittar på så här köpcenterområden och den här typen av, jag vet inte om man kan kalla det modernism. Det är vårt nutida samhälle egentligen. Den är också skapad av en ekonomi där marken är billigare, man kan bygga större, man kan få in fler bilar etc. Det är hela tiden marknaden som driver. Liksom. Det är inte en ensam arkitekt som liksom brinner för en formidé. Det är ju aldrig det. Liksom. Jag har ritat köpcentrum själv och det är ju ingen som är intresserad av sånt liksom, i beställarledet. Liksom. Alltså du kan rita ett fantastiskt slott i Versailles-stil. Alltså de ska, nej, vad håller du på med, Magnus? Vi ska jobba så här. Liksom. Det är det här du får jobba med. Och det är... De material som vi blir tilldelade, de gillar vi läget. Alltså arkitekter gillar oftast läget. De får en uppgift och ett kapital och så gillar de läget och så gör de någonting så gott man kan av det. Jag har aldrig träffat en arkitekt som är en ond människa, som är den här dystopen som med medvetenhet skapar den förskräckliga världen. Så är det ju inte liksom. Utan vi är bara en del av samhället som vilken medmänniska som helst. Liksom. Men jag tycker också att man måste ha en gråskala i det. Det finns fruktansvärda områden och de beror faktiskt väldigt ofta på ekonomiska och politiska och demografiska anledningar. Liksom. Men det finns också fruktansvärt bra modernism. Liksom. Var är den någonstans? Ja, den är överallt faktiskt. Och jag tycker det är så tråkigt när en sån... Jag är imponerad av dig, Mikael, att du har en sån glöd och en sån kämpalusta. Och det är sällan man ser faktiskt. Det finns inte ens i något politiskt kämpagnista i samhället, känns det som många gånger. Och det där ska man ta vara på. Och det är därför jag kommer hit också. För att man ska ta vara på den här energin. Det brinner i ögonen liksom. Men jag tycker det är bättre att försöka skapa någonting tillsammans än att hitta den här motstånd eller skillnaden som ni i arkitektupproret försöker hitta hela tiden. Jag tror att det inte är en bra väg. Jag tycker att det är bra att kritisera saker. Jag tycker det är bra att skriva upp och frågesätta, absolut. Men man ska ha en god ton också. Det är viktigt, annars funkar det inte liksom. Och jag tror att det skulle vara mer spännande egentligen och hitta kompromisser. Liksom. Alltså kompromisser. Hela världen är uppbyggd av kompromisser. Alltså klassicismen är inte en enda sort. Det är inte en enda fasad. Alltså den har funnits jättelänge. Sen
sen romarna höll på att säga. Eller, ja. Grekerna var väl först. Det är ju en klassisk tradition, så det är ju Finns det kanske ramverk. en förståelse, en framtid av samarbete mellan modernister och arkitekturupproret? Nu ska ju man... Jag säger lite som vingård egentligen. Att ge oss ett uppdrag och rita ett område i klassicistisk stil, så gör vi det. Alltså jag skulle älska att göra det. Alltså det vore underbart att få rita. Jag har gjort privatvillor i klassicistisk stil där ekonomin har tillåtit och beställaren har velat göra det. Och det har egentligen alltid varit tillbyggnader av befintliga byggnader. Då. Och där kan man ha en massa olika filosofiska inställningar sen när man gör det. Va? Antingen så gör man så att man gör en väldigt stor skillnad mellan huvudbyggnaden och det nutida man gör. Eller också gör man inte det. Alltså, det är liksom att gå till Gripsholms slott. Jag känner till det med Liljevalch. Han gjorde om det till någon slags romantiskt slott. Och så kände man att det här var inte historia. Vilken historia är det som gäller och så vidare. Så bara där så har det en komplexitet. Det är inte bara en ytlig visuell hinna liksom. Det är inte bara lite pilaster som gör att det blir klassicism liksom. Det är inte för mig. Ja, vi har ju aldrig sagt det, utan det är så här, vi pratar om det klassiska ramverket. Och att det här inte är en kostnadsfråga, utan en ideologisk fråga, det ser vi ju gång på gång. Alltså, vilka är det som är emot när du ska bygga klassiskt i Sverige? Det är alltid arkitekter, aldrig allmänheten. Jag är inte emot det. Nej, inte du, men alltid när det är uppror. Nu när vi har till exempel Sekelporten ville bygga något klassiskt i Linköping. Den här miljardären som ville bygga klassiskt i Växjö. Nu det här med Ekmansgatan 5 i Göteborg. Allmänheten jublar. Arkitekterna är alltid emot. Arkitektkåren måste till och med ha ett krismöte nu för att Göteborg kräver att det ska vara mer klassisk gestaltning. Så att det finns en tung ideologisk aspekt på det här. Det ser man inte minst på vad det är för byggnader som ni premierar i branschtidningarna. Det är den ena fulheten efter den andra. Man ger pris till den ena modernistiska fulheten efter den andra. Man hyllar. Menar du att alla klassiska byggnader är vackra? Ja. Så är det ju inte. Men så är det. Även Rolling Stones har gjort en dålig låt. Alltså, nej, du förstår. Nej, det klassiska är ju ramverk. Ja, bra. därför att det klassiska ramverket ger ju en grund. Så att oavsett om det är en amatörmässig arkitekt så kommer man göra en bra gestaltning. Varför kallar du folk amatörer när de är professionella? Men de är inte professionella. Vad är man professionell för? Man får betalt för det. Ett proffs är någon som gör någonting väldigt bra. Om det är fortfarande så att efter 100 år att vi värderar mer de klassiska byggnaderna än de modernistiska. Att vi efter 100 år fortfarande så är det så att vi hellre bor i gamla arbetarkvarter än att vi bor i nyproduktion. Då säger ju att det har hänt någonting. Alltså vad som är liksom vad folk älskar, vad folk attraheras av, vad folk turistar. Det är alltid de klassiska områdena. Det är aldrig de modernistiska. Så då kan man ju inte kalla sig själv för expert om det är ingen som vill ha det. Alltså att det finns något som heter arkitekturupproret, att folk är så innerligt trötta på modernism. Det säger ju att då skapar ni inte någonting som resonerar med allmänheten. Så att det är väldigt, väldigt... Jag tycker man ska skapa saker som resonerar med alla. Så självklart ska man göra någonting för arkitekturupproret. Absolut. Men då så här, hur mycket... själv? Bor du i ett klassicistiskt hus? Jag bor ju i ett modernistiskt hus. Varför då? Därför att jag har ju inte råd med något annat. Exakt. Men det har ju inte med utbudet att göra. Det har ju med utbudet. Det som byggs idag. Skara, där finns ja, men precis. Det som byggs idag är ju till 99,99% modernism. Det är så att alla många procent. Ja, så 0,1%. Ja, jag kan räkna antalet klassiska projekt i Sverige på ena handens fingrar. Har så du då är väl på det? Eller? Ja, jag har papper på det. För det är så du beskriver det på dina YouTube-grejer, att du har den här 99,9. Men det så här, vänta, hur många klassiska projekt kan vi räkna i Sverige? Jag vet Ekmansgatan 5, jag vet ett hus i Alingsås och sen vet jag ett antal privatvillor. Det är de klassiska projekt vi har i Stockholm. Hur många byggprojekt har vi i Sverige per år? Är inte det 99? Det kommer för att inte arkitektupproret gör en crowdfunding. Man köper mark och bygger klassicistiska. Vi behöver inte det. Vi har byggbolag som vill bygga klassiskt nu. Men de motverkas ju av kommuner. Så vi har ju nu praktexempel. Vilka kommuner då? Ja, Linköping nu senast. Linköping? Ja, Linköping nu senast var det stadsarkitekten där som gav lägst gestaltningspoäng. I princip så försöker han ju få då, för kommunpolitiker kommer gå efter vad ska man säga, stadsarkitekten som experter. Någon annanstans då? Ja, men precis. Det är alltid någon annanstans.
det får liksom inte finnas någonstans. Det är alltid så att vi måste kämpa för de här få klassiska projekten som bara är en handfull. För det är alltid kåren som är emot oss. Tar vi utbildningsmässigt så är det ju samma... Jag tror ingen är emot att ni skulle bygga ett klassicistiskt område. Det tror jag man skulle välkomna. Ja, allmänheten skulle göra det. Däremot börja med ett hus. Ja, men vi får ju inte hus och så bygger vi ett nytt. Vi får inte till. Gällande ekonomi så är det som sagt, det här är ju stort. Men det här är ju inte snack. Det byggs ju massor med klassiskt i Tyskland och Frankrike. Vi och bevisar att man kan bygga ett hus, då har man ju byggt ett hus. Om man inte har gjort det så snackar man ju bara. Så du menar alltså att alla de här husen som byggs då i Tyskland och Frankrike, Estland har jag väldigt god vänner, han har byggt massor med flerfamiljshus där tills modernisterna i kommunen förbjöd det för att människor inte skulle kunna känna igen var de var byggda ifrån. Är det här bara påhitt? Allt det här byggs ju. Det här är inte fiktion vi ska bygga. Det här byggs i andra länder och där har de inga problem att få igenom med ekonomi. Jag kan inte att det skulle finnas någon motstånd att bygga ett klassicistiskt hus i Sverige. Det är väl Nej, inte bland allmänheten. Inte allmänheten vill. Allmänheten skriker efter det här. Ett hus, liksom. Ja, det är också så är det. Liksom. Jag vet, och det är det vi försöker få till. Så att vi försöker ju få till nu. Så att jag kommer ju åka runt. Hur många är ni i upproret? Hur många medlemmar? Medlemmar, det är ju svårt att säga. Mer betalande medlemmar så är väl några hundra och sen har vi väl följer på 60-70 000. Jättemånga. Om alla slängde in 100 000 spänn, då kan ni bygga jättemycket liksom. Alltså det funkar inte riktigt så på en bomarknad att några individer vi ska bygga ett hus i veckan. Vi pratar om att det här måste vi förändra en hel diskurs. Ja, ni gör ett hus där ni bevisar er. Alltså seeing is believing liksom. Ja, men seeing is believing. Vi har ju byggt liksom. Ekmansgatan 5 finns ju nu. Ni kan göra hur mycket YouTube som helst. Du utgår ifrån att det inte finns det här. Men det finns ju det här. Ekmansgatan 5 finns ju. Växjö vill han ju bygga. Sekelporten vill bygga i Linköping. Vi har ju som sagt projekt som vill byggas i Sverige. Och i utlandet har vi tusentals projekt. Ja. Så då förstår jag liksom inte, om det går i Tyskland och Frankrike, varför går det inte i Sverige? Ja, jag kan inte förstå varför jag inte gör det. Det är bara att bygga liksom. Alltså, ge folk uppdrag att göra det. Alltså, en arkitekt, vilken som helst, har du en tomt och sen på sig pengar och säger jag vill bygga det här, kan du hjälpa mig? Så enligt dig finns det inget ideologiskt motstånd bland arkitektkåren att bygga klassiskt idag? Jag får bara tala för mig själv, men jag tror att det är mycket mindre än vad du tror. Jag älskar klassisk arkitektur, alltså verkligen. Jag tycker också om väldigt mycket om modern arkitektur. Det är ungefär som att jag älskar klassisk musik till exempel. Jag gillar inte all klassisk musik. Jag är ganska nördig på musik så den gillar jag. Alltså, det tror jag alla är. Men jag gillar också Pineapple Thief eller Porcupine Tree eller Beatles. Alltså, det är ju inte riktigt samma sak. Det är ju inte riktigt samma sak. Om du tar Pineapple Beatles och klassisk musik här så är det ju båda musikaliska. Det finns ju regler för att du skapar rockmusik. Det finns ju liksom regler. Det är inte så att det är fritt. Det är inte fritt skapande rockmusik. Det är inte fritt skapande jazzmusik. Utan du kan höra direkt om det är jazzmusik eller det är rockmusik. Modernistisk arkitektur är ungefär som experimentell musik. Det är bara en massa kaos liksom så här. Så att det är ju inte samma sak. Utan här har du ju, det var väldigt bra att du nämnde det just för att inom jazzen, rocken, poppen, det finns vissa rytmer och regelverk du följer för att skapa det. Och alla känner ju ändå instinktivt att det här är poprock. Man känner precis vilken genre det är. Jag är ju trummis själv och många av mina byggnader gör jag en rytmik faktiskt. Ibland så har jag till och med en gång tog jag en Smashing Pumpkins-låt. Och så tog jag den rytmiken och så gjorde jag fasaden enligt den. Och så gjorde man även i äldre tider. Liksom. Det är så man skapar konst. Alltså konst och kultur är samverkande. Alltid. Alltså det man gör nu ser man i bildesign, mattor, textil, musik, matlagning. Hur äter man? Liksom. Och idag skulle jag säga, om du tar Linköping då. Jag gjorde ett hus där faktiskt. Ett flerfamiljshus i betong. Och då tyckte jag så här, då var betongen väldigt kritiserad som material. För att det är inte bra för naturen eller vad det var liksom. Och då gjorde vi det som en liten provokation i någon slags brutalistisk stil då. Som jag tycker också är en jävligt härlig stil arkitektoniskt liksom.
Den är lite som heavy metal liksom. Alltså det är ju fantastiskt bra liksom. Men alla gillar inte heavy metal. Men det är okej. Man behöver inte gilla alla byggnader heller liksom. Så demokratiskt är ju inte samhället liksom. Så att varenda byggnad ska ha en demokratisk rätt att lägga det i. Det kan jag inte se att det finns en möjlighet. Innan du svarar på det ska vi gå vidare lite med en till fråga till dig, Magnus. Ja. Hur kan den moderna arkitekturen bättre integrera aspekter av tradition och lokal identitet så att man liksom känner igen sig lite och att det inte alltid är helt nytt och liksom... Ja, jag kan svara på det. Där vi är nu, jag tycker det här rummet är fantastiskt verkligen. Och det är kul att du gillar den här byggnaden, för det här är också modernistisk byggnad. Liksom. Här är early modern, vad man kallar på engelska. Där är 30-tal. Så att det... Jag kan hoppas du kan vekna lite grann, men det tar tid såklart. Och de här gamla byggnaderna har ju smittat av sig i den här nyproduktionen som finns här på ett ganska okej sätt ändå. Det kunde varit mycket värre. Pratar man om Vallastaden så tycker jag personligen, jag ska säga så här va, inom kåren så finns det, är man med i Sveriges arkitekter och verkligen är arkitekt och har gått skolan för ett examensbevis och så här, så är det så att man kritiserar inte gärna varandra. Det står i stadgarna liksom att man kan kritisera lite grann, men man kan inte vara allt för hård liksom. Och jag tycker väl så här att som arkitekt så kanske jag kanske ritar 300 byggnader och det kommer inte omkullkasta världen. Alltså en arkitekt gör spelar ju ingen roll för någonting egentligen. Om du inte heter Le Corbusier eller något sånt där. Va? Alltså, då kanske du gör revolution. Men tittar man på Vallastaden som Okidoki arkitekter gjorde stadsplaneringen för, så är det en filosofi som jag personligen tycker är väldigt konstig. Liksom, där man bygger... Jag förstår vad de menar, men om man tittar resultatmässigt så tycker jag kanske inte att det blir så bra helt enkelt. Och det de har gjort är att de har använt samhället, alltså olikheten mellan människor, olikheten mellan den här individualismen som finns idag och så vidare och så vidare. Alltså de vill spegla samhället och göra det i stadsbilden liksom. Och då gör de ett hus som är jättehögt och ett som är jättelitet och så gör de en villa och så gör de ett trähus. Och så, alltså det blir en kakafoni av olika stilar och sådär. Och Hagastaden är nästan likadan när man då tittar på New York och tycker om det där liksom, kakafonin. Och ja, musikaliskt visst, men man kanske inte lyssnar på det hela dygnet för du får ju lite huvudvärk av den här stilen. Liksom. Så att jag tror att man ska jobba med skala, inte bygga för höga hus för då får man ju alla gator blir mörka, det är inte så än så liksom. Och jag tror också på väldigt mycket faktiskt just när man jobbar med proportioner och jobbar väldigt mycket mer med den traditionella stadsplanering, det som försvinner just på grund av ekonomi ganska ofta för att man har liksom inte råd med den där lilla torget som borde varit där. Man bygger igen det för man tjänar ju några miljoner till då liksom. Det är ju så, för personligen så tycker jag det mellanrummet mellan byggnaderna är egentligen mer viktigt än själva byggnaderna. Alltså gatan och där man är, det demokratiska rummet, det är viktigare. Men tittar man på det lägger man inte mycket tid på idag. Alltså svenska landskapsarkitekter skriker efter uppdrag, men nej, det får de inte göra liksom. För vem betalar det? Ingen liksom. Man kan inte sälja det liksom. Och det tycker jag ni skulle höja rösten för också. Det är liksom, ni pratar väldigt mycket om arkitekturen men aldrig om landskapsarkitektur. Ja, men alltså modernistisk stadsplanering är lika dålig som modernistisk arkitektur. Men grejen är den, det här är inte en kostnadsfråga därför att då hade man inte kunnat bygga klassiskt överhuvudtaget. Utan det handlar ju om att så fort byggbolagen knäcker den liksom, att man kan vinstmaximera på ett annat sätt. Att precis som förr, du lägger till 5% i kostnad, kan du sälja för 15% mer. Ja, då blir det självspelande piano. Och det är ju det vi ser i Tyskland och Frankrike.
Det är ju självspelande piano. Det byggs hundratals nya klassiska projekt varje år. Vad tycker du om Bofill båge? Är det något i din Det är smak? postmodernt, det är skräp. Stadsplanering är skräp där överhuvudtaget. Men återigen... Men det är klassiskt båge. Ja, det är ett klassiskt båge, men det är liksom skalan och allt är ju liksom alldeles för stort och själva stadsrummet är väldigt sterilt där. Så att det är egentligen postmodernism, är egentligen, man vågade inte ta steget ut och liksom köra klassiskt. Men så har du varit i Sankt Petersburg? För alltså, klassicism är ju ofta ganska monumental. Det ligger ju liksom i sakens natur. Ja, men vi förespråkar inte en stil, vi förespråkar ju inte klassicism, vi förespråkar klassisk tradition som är liksom det här lösa ramverket. Om du skalar av all ornamentik på en jugendfasad eller en nyrenässansfasad så ser du att de är väldigt snarlika. Det är lite små justeringar, fasadindelningen är i stort sett densamma. Så att det är själva ramverket vi vill åt. Sen utifrån det ramverket kan vi skapa nya stilar utifrån vår tid. Och det här med skönhet är liksom, det är väldigt, väldigt objektivt just på grund av den här fasadindelningen. Det har ingenting med ornamentik att göra och det är också vinstmaximerande. Men sagt, då måste man ju kunna erbjuda det till byggherrarna. Erbjuder man det till byggherrarna som man gör i andra länder, då hoppar ju fler på det här tåget. Det är klart att det är nytänkande för dem också, de måste pröva lite nytt. Men när de provar det så blir de positivt överraskande och därför går det så bra i så många andra länder. Det Arkitekturrådet strävar efter är att få hit samma grej här. Men det finns ett ideologiskt motstånd. Vi har ett stort motstånd bland arkitekter. Om vi hade varit snälla och tillmötesgående så hade man begravt oss. Du är den första som vill ta den här debatten överhuvudtaget. Arkitekter vill inte ta den här debatten just för att man vill inte prata om att det har med ideologi att göra. Utan man försöker hela tiden gömma sig att det här med... Folk är rädda för det här med er aggressivitet. Och jag tror att det är ett gott tips. Jag tycker ni ska fortsätta med det ni gör. Jag tycker det ni gör. Men alltså, om vi inte hade varit aggressiva hade ingen lyssnat på oss. Att vara ohövliga och så vidare. Det är inte så himla bra. Ni får inte så mycket kompisar på det. Ni får en typ av kompisar. Men jag tycker det här med att vara osams inte är speciellt intressant. Det som är intressant är vad man skapar för någonting. Jag vill bygga hus, ett till. Liksom. Det är intressant. Snacka om det. Det är inte lika intressant. Vi vill inte bygga hus, vi vill bygga hem. Det är skillnad. Alltså, vi fyller ju det här landet. Vad är det för skillnad? Skillnad med ett hus och ett hem. Ett hus är ju bara förvaringen. Ett hem är ju någonting mycket mer, någonting som skapar emotioner. Hela grejen med det klassiska är att det skapar positiva mervärden, det skapar positiva känslor i människor. Vi älskar Österåsa i klassiska kvarter för att de är så vackra. Det är ju det som är ett mervärde, det är ju att komma hem. Det är därför som mer än 1% av Södermalms yrkesverksamma i befolkningen är arkitekter. Och det är därför att var tredje svensk journalist också bor på Södermalm. Just för att det är så himla pittoreskt och mysigt och vackert. Så att skönhet har så mycket mervärde. Människor är beredda att betala mer för det. Men det finns ett starkt ideologiskt motstånd på arkitekturskolorna, i tidskrifterna och bland arkitekterna själva. Och man vill aldrig erkänna det här. Utan man försöker hela tiden säga att det har bara med byggkostnader att göra. Okej, om vi skulle ge er helt fria händer skulle ni designa klassiskt. Majoriteten skulle inte designa klassiskt. Det är inte vi som bestämmer. Om du som uppdragsgivare men ni bestämmer inte. Beställer ett uppdrag av en arkitekt och du säger jag vill ha det i klassicistisk stil, då gör vi ju det såklart. Men hur ska ni kunna göra det om ni aldrig lärt hur man gör? Ja, det där tar jag som en insult faktiskt, för att jag är klassiskt skolad. Jag har gått både Konstfackskolan i 5 år och arkitektskolan i 5 år. Jag har pluggat i Los Angeles och jag är extremt kunnig på klassicism och proportionalitet. Alltså, så det är därför jag talar för det själv. Alltså, jag tror att den här raljanta stilen som du har lite grann mot att säga att arkitekter är 4-åriga barn och så vidare. Skulle du vilja höra det själv? Det är inte så vad är det ni gestaltar? Om ni är professionella människor, vad är det ni gestaltar? Om man tittar i era tidskrifter, vilka byggnader ni hyllar? Vilka byggnader ger ni pris? Det är ena dystopin efter den andra. Så den här är fantastisk, den talar materialen. Då är det inte som att det här är bara kvacksalveri. Därför att ingen människa tycker att de här områdena är bra. För alla söker sig hela tiden de klassiska områdena. Så då kan man några människor i och med att några hyllar det då. Så att... Ja, men vilka är det som hyllar det? Det är ju andra arkitekter. Nej, alltså, det är liksom, den stora allmänheten hyllar ju det klassiska.
Den står, alltså arkitekterna själva, tidskriften Arkitekten gjorde en undersökning vad svenska arkitekter Vilken bil bygger. kör du? Kör du en T-Ford eller Jag kör har du inte. häst och vagn? Och det här är också så här, vad har häst och vagn med saken att göra? Så att bara för att vi lever 2024 så måste vi alltså bo fult och dystopiskt. Det är ju jätteknäppt resonemang verkligen. När man ser i tidskrifterna vad ni hyllar och hur ni beskriver det, då ser man ju att felet är ert. För de här byggnaderna ni premierar. Därför att det ni gör är att ni bestämmer diskursen. Beställaren och byggaren som du säger har inget intresse för arkitektur. Han kan bygga tinnar och torn, han kan bygga fyrkantig låda, han bryr sig inte. Han är ute till vinstmaximering. Den som skapar tankarna i hans huvud och i samhällets huvud, vad är samtidsarkitektur? Det är arkitektkåren som gör. Det gör ni med era tidskrifter. När ni premierar kantiga, konstiga former och allt sånt där, då säger ni det här är modern arkitektur. Det är det alla förhåller sig till. Så det är där er makt kommer in. Det är inte så att ni går till... Ni har makt över tanken. Och det är mycket viktigare än akt över penningen. Kan Magnus berätta vad som är fantastiskt med modernism? Eller modernistisk arkitektur? Ja, vi kan ju bara titta i det här rummet. Alltså, modernistiska rummet är en upplösning av olika... Alltså, klassiska arkitektur, det är någon slags skokartong. Det ena rummet på det andra. Och det moderna så liksom mergar man det ihop. Och det ser man också här med ljus från olika håll och så vidare. Det här kan man ju prata länge om. Men jag skulle göra så här, även om jag skulle vara en hardcore klassicist som Mikael är, så skulle jag ändå vilja att du gå och titta på de bästa exemplen som finns. Försök förstå stilen. Vilka exempel? Ja, alltså ta ett väldigt så här ikoniskt arkitekturbesök är ju det här badet som Peter Zumthor har gjort i Schweiz till exempel, utanför Chur där. Dit skulle jag åka. Där tycker jag är essensen av en typ av den här skulpturala modernismen. Och tycker du inte om det så tror jag att den är så ursprunglig så att den har nästan med grottmänniskan att göra. Liksom. Men alltså jag bryr mig inte om vilka färger Michelangelo använde när han... Jag bryr mig inte om vilka färger Michelangelo använde när han målade. Jag bryr mig om gestaltningsresultatet. Alltså jag bryr mig inte om materialvalen. Jag bryr mig om gestaltningen. Och jag vill inte åka till Schweiz för att behöva se vacker modernism. Finns det ingenting här i Stockholm? Finns det ingenting någonstans i Sverige? Jag exponeras för modernism dagligen över hela Sverige. Både nybygger och gamla byggen här. Och allt ser gräsligt ut. Och de flesta människor tycker så också. Man bor i modernism därför att alla klassiska byggnader har blivit så överprisade idag så att ingen utom de riktigt rikaste har råd att bo i klassiska kvarter. Aspudden är ju byggt för arbetare. Röda bergen är byggt för arbetare. Finns det någon arbetare som har råd att bo i de här områdena idag? Varför är de så populära? Varför vill övre medelklassen så gärna bo i gamla arbetarområden? Alltså det säger ju sig självt liksom. Ja, jag kan inte faktiskt förstå att folk vill bo i lägenhet överhuvudtaget. Men det är ju en prisfråga såklart. Va? Men jag tycker det finns jättemånga exempel på god modernism i Sverige. Men jag är ju bäst på residential, alltså villor. Det är det jag är bra. Jag har gjort flerfamiljshus så. Men alltså jag tror det man gillar är ju skalan primärt. Men ge oss exempel, för jag vill inte ha något så här löst nu. Alltså, jag vill ha konkreta exempel. Det här är bra tycker du, så att vi alla kan se det. Om man tar Haga så är ju inte det speciellt. Jag tycker inte det är bra och det är en skalförskjutning. Samtidigt så tittar man på det närliggande området. Så jag åkte förbi där igår bara för att kolla det. Det är ganska höga 8-våningshus där också. Det är ändå det är väl 20-talsklassiskt där, ja precis där ju. Så att jag vet inte, staden blir större och jag vet inte, alltså man ser ju de här tornen som kommer upp i Sverige som är så ganska ovanliga för våran liksom, stadsbild. Liksom. Västerås får ett, alla ska ha det stora tornet. Göteborg fick ett häromdagen, eller här där. På Hisingen där. Jag vet inte varför de uppstår, men det är väl en sån här politisk sak också skulle jag säga att man vill. Är en politisk sak? Ja, jag tycker det. Man vill ha det här tornet, Saurons tor i varje stad liksom som den här symbolen för staden, Eiffeltornet eller så här.
Jag vet inte, jag tror det kanske kan vara så. Beslutsfattaren är ju alltid beställaren. Liksom. Ni attackerar arkitekterna hela tiden. Och, fortsätt med det, absolut. Men jag tycker ni skulle prata liksom, med vem är det som tar besluten? Vem är beställaren? Jag tycker personligen så när man har utplånat det finns ju inga arkitekter kvar på kommunerna. Man har ju tagit bort nästan alla. Varför då? Man har ju tagit bort stadsarkitekterna i svenska kommuner av ekonomiska skäl för man vill spara pengar. Och man vill ofta också inte ha någon som säger emot kommunstyrelsen. Det är väl en av anledningarna också för den delen. Bygglovshandläggarna har ju reducerats från att vara arkitekter till att vara lågutbildade handläggare som bara följer en slags checklista. Så att bygglovshandläggningen är väldigt juridisk idag. Den är absolut inte visuell eller gestaltningsmässig. Man pratar ju aldrig om det. Man pratar bara om höjd, territory, avstånd till gränser och handikappregler eller den typen av grejer. Va? Så jag kan inte förstå att du har den här uppfattningen faktiskt, för jag tycker inte den stämmer alls. Alltså finns det en beställare som skulle vilja göra ett klassicistiskt hus så skulle han absolut få det. Jag kan inte se varför man inte skulle få det. Liksom. Det är ju bara lite krumelurer liksom. Mikael? Ja, vi har ju nått pudelns kärna här nu, för jag har fortfarande inte fått exempel på där du visar de här fina modernistiska områdena. Utom att man ska åka till Schweiz och titta på någonting. Men finns det ingenting här i Stockholm som du kan säga att det här är vackert? Det här ska jag det tycker vara... när man ska bedöma saker, en stil eller en genre från en annan. Om man säger att den bästa hiphop-låten kontra en speed metal-låt, då jämför man de bästa objekten. Liksom. Varför inte vardagsobjekt? Ja, det kan absolut, det kan man också göra. Men det är ju vardagsobjektet som är betydligt vanligare än de bästa. För när det gäller dåliga miljöer så är ju moderna områden, de är ganska bra på att skapa det. Liksom. Alltså jag kan inte se någon som, jag kan inte försvara, jag var inte med då heller. Men du sa att det fanns bra i Stockholm. Vad är de bra som jag kan besöka? Om man tittar på så här riktigt ekonomiskt gjorda, eller det här förfallet som finns om man tittar på Stockholms stad och dess, även var du bodde i Danderyd. Det finns ju där också. Liksom. Alltså det finns så här, Mörby centrum är ett jättebra exempel på en ganska dålig modern miljö liksom, som är byggd på grund av att den är bara given av vi kan båda komma överens om att det finns hur mycket dålig modernism som helst, men du sa att det finns bra modernism och då vill jag jättegärna besöka den. Jag vill att alla ska få reda, för att det här är ju själva problemet. Alltså, jag har aldrig fått, det ska finnas så mycket bra modernism, men jag får aldrig något exempel på det. Vet inte? Nej. Har du några exempel förutom? Alltså bara vardagsbruksbyggnader. Alltså jag vill inte ha någon så här ikonisk byggnad. En helt vanlig gata. Här är en fin modernistisk gata. Ja, du kan gå in på min hemsida. Jag tycker alla mina byggnader är fantastiska. Men du bygger ju villor. Kan du inte ge någon gata i Stockholm? I Stockholms innerstad? Ja, modernism. Titta på de husen. Men, så det finns, komma in i dem. Så det finns inget område eller gata i Stockholm som säger att det här tycker jag är fint? Ja, jag säger att mina villor är jättefina. För att gå vidare lite tänkte jag ställa dig frågan, Mikael. Vilka är de viktigaste principerna inom klassisk arkitektur och som borde bevaras och varför är de så viktiga? Ja, alltså, det har ju som sagt ingenting med stilelement eller liksom pilastrar eller något sånt där. Utan det är kort och gott fasadindelningen. Fasadindelningen, den här tredelade fasadindelningen som är väldigt typisk, och delsymmetrierna. Du kan göra en fyrkantig låda, du kan göra precis vad som helst. Gör det och det kommer bli rätt oavsett hur du gör. Och sen så bygger du inte över 6 våningar för bostadshus. Alltså det är en väldigt fin klassisk princip som vi har haft i Sverige och de flesta europeiska länder. Att de enda 2 byggnader som ska sticka upp, det är religiösa byggnader och offentliga byggnader. Alltså det andliga och det offentliga, det är det som liksom ska sticka upp över alla. Det är inte bra för människor att bo i höghus. Det finns massor med forskning på det. Höghus skapar också dåligt mikroklimat. Så det är bättre att vi håller 6 våningar, människor har kontakt med gatan och bygger fina innergårdar. Och sen behåller vi bara de här tredelade fasaden, delsymmetrierna. Då är liksom
Sen så uppfinner vi nya stilar för vår tid och sen så måste vi sluta se skönhet som någonting subjektivt. Det finns majoriteten av det som vi uppfattar som vackert är objektivt och det är just den här fasadindelningen. Alltså den stimulerar hjärnan. Den är både så att den är läsbar för hjärnan och samtidigt så stimulerar den på samma gång. Och det är liksom det som är genialiteten, för vi gillar det klassiska, varför vi inte gillar modernismen. Just på grund av fasadindelningen. Materialval och allt sånt där, det är klart att det är viktigt men det är ändå sekundärt jämfört med fasadindelningen. Om du gör hur mycket marmor som helst men ändå inte gör en klassisk fasadindelning, proportionen är fel, så kommer det se för taskigt ut. Liksom så Jag håller med dig om skalan. Jag tycker heller inte i Stockholm. Jag tycker just när man gick från den här linjen i höjd i byggnader så har man liksom lite förstört stadsbilden. Och framförallt just när den här relationen mellan gatubredden och gatuhöjden. För att det blir ju väldigt mörkt om man går högre. Alltså det ser ju alla. Och det skulle jag nog säga en stilfråga. Utan det är bara en ekonomisk fråga skulle jag säga. För det är ju en regel man har hållit på fram till slutet av 80-talet skulle jag säga. Sen släppte man loss det när Reinfeldt och de här kom till makten. Då blev det okej att göra så. Och det är jag personligen emot. Och det är inte av politiska anledningar utan det är bara att det funkar inte. Det blir otrevliga gator liksom. Det där kan vi båda faktiskt vi är helt överens där. Så att det är ju inte en arkitektonisk fråga utan det är just att politikerna, det finns tyvärr en nyliberal ådra här där man på något sätt tror att man bara ska släppa allting löst och bygga 80 våningar och sånt där. Och man förstår liksom inte stadens värde, man förstår inte människorna som lever i staden. Så det är ju inte arkitekternas fel. Sen så kan man självklart gestalta höghus vackert och man kan gestalta dem fult. Så själva gestaltningen av höghus kan också vara klassisk. Jag har en fråga till dig. Apropå det där du pratar om subjektivitet och objektivitet. Där tror jag att du har helt fel. Men när det gäller den här liberala inställningen, den här individuella, att individen ska ha rätt att bygga vad den vill. Vad är dina tankar om det? Alltså individen, allting är ju ett sammanhang. Allting är ett sammanhang. Om du då du bygger ditt hus på en gata så kan det ju inte vara helt fritt. Utan en byggnad är ju ett samspel med sin omgivning. Alltså om du tar en klassisk gata så kan det vara 40-50 år med att byggnaderna är uppförda. Men de samspelar ändå väldigt bra. Så det är ju samspelet måste man ju alltid respektera. Sen så självklart så är det ju olika stilar. Alltså förstår du, på samma gata kan det vara 20-talsklassicism och så kan det vara en byggnad från 1870-talet. Inga som helst problem. Men ska det finnas en domstol liksom, som bestämmer sånt? Ja, sånt vi har ju det förvisso i byggnads. Sånt var ju, det gick ju förr, eller hur? Det var ju naturligt för arkitekter förr när man inte hade den här ideologin att man skulle vara nyskapande. Utan man mer hade det här klassiska, att fasadindelningen och sen också att man hela tiden harmoniserar, att man är en del av en helhet. Man ska inte skapa en ikonisk byggnad, man är en del av en helhet. Så jag vet inte vilka regleringar man hade förr gällande det, men det funkade alltså alldeles utmärkt fram till modernismen i princip. Så det... Men angående subjektiv skönhet och objektiv skönhet, det är någonting som du inte håller med om? Mikael? Nej, det gör jag inte. För att jag tycker, eller det är ju så om man ska vara sådär. Jag får ha samma stil som Mikael då. Det är att alltså, människor tycker olika. Det är bara så. Alltså, varför tatuerar man sig? Alltså, varför har man en konstig frisyr? Alltså, varför har man inget hår alls? Alltså, man kan inte säga så liksom. Sen tror jag just att den här harmonin i proportioner. Det är ungefär som att stämma en gitarr. Det funkar ju. Alltså det blir ju behagligt att lyssna på en melodi som är stämd i rätt tonart. Liksom. Och så är det ju även med en fasad. Men jag ägnar väldigt mycket tid på mina fasader och inte bara fasaden utan även planen att få den i perfekt harmoni. Liksom. Vi jobbar väldigt mycket med rumsstorlek kontra höjd i tak till exempel. Det spelar ju väldigt stor roll. Så att du bör titta på mer exempel som är bättre. Sen behöver man inte så att säga... Men jag har ju inte fått några exempel på bättre. Få dig att bli frälst för det. Men jag skulle säga att den här objektiviteten har inte riktigt med hur man dekorerar en byggnad. Men det har jag ju inte sagt heller. För du säger själv också att
tar man bort dekoren på en byggnad och den är i proportion, så är det någonting som du skulle tycka var fint. Nej, Det har du sagt det är flera gånger idag. jag sa fasadindelningen och delsymmetrierna. Ja, det är alltså proportioner självklart, men alltså fasaden, det är ju det som är hemligheten bakom den klassiska skönheten. Och det är det som gör den objektivt vacker. Okej, det är inte stilelementen. Återigen, kolla vilken 20-talsbyggnad som helst. De har nästan inga stilelement överhuvudtaget. Det är bara slät fasad. Men du har fasadindelning, delsymmetrier. Det är det som funkar. Och sen så skapar du stilelement för vår tid. Om du vill smycka det ytterligare, om du vill kulturellt uttrycka någonting. Men annars så är det ju det som är hemligheten bakom den klassiska skönheten. Fasadindelningen, delsymmetrierna. Ja, du behöver hemligheten ingenting. är väl i den modernistiska, ska jag säga det. För den är också väldigt byggd på proportioner. Ja, men den kanske är byggd på proportioner. Egen proportion som han hittar på själv. Som han byggde alla sina byggnader för. Så kika lite på det, så kommer du se att det finns proportioner. Jag tvivlar inte på att de inte har proportioner, men de har ju inte en rätt fasadindelning och de har ju inte delsymmetrierna. Ja, men man kan inte säga att någon har en rätt eller fel. Det är klart man kan. Nej, det kan man inte. Ja, men alltså, om majoriteten i alla undersökningar som gjorts i flera olika länder... Jag har inte sett en sån undersökning. Ja, men jag har gett det. Ja, men, vi kan skicka alla till det. Alla kan få se dem. Vi har gjort undersökningar i Sverige också. Ja, du pratar med alla dina YouTube-klipp, men du har aldrig visat dem. De finns ju till... Show me the money. Ja, men det är jättegärna. Ja. Jättegärna faktiskt. Visa då. Ja. Ska vi göra det nu? Ja. Okay. Vi kan ta det efter. Okej. Vi kommer visa alla. Hur som helst, de här undersökningarna, och SVT gjorde till och med en undersökning där man frågade vad människor, alltså de har väldigt lösa klassisk stil och sådana saker. Men när man frågar människor vad de vill ha, så föredrar en majoritet klassiskt framför modernistiskt. Det är en sak. När man frågade Lunds universitet gjorde en undersökning med centrumchefer, vilken typ av arkitektur tror du kommer locka människor till centrum? Så var alla rörande överens om att det är klassiskt. Så att skönhet är objektivt därför att det är biologiskt betingat. Och det har just med de här delsymmetrierna och fasadindelningen. Det är ju som en människokropp, den här tredelningen. Så att det finns en så stark biologisk aspekt i det här. Och som sagt, musiken gör du ju hela tiden misstaget att du tror att det är skillnad mellan rock och hiphop och klassiskt. Det är inte det. Rock och hiphop är båda musikaliska. Det finns ett tydligt ramverk för hur du ska skapa en rocklåt och en hiphoplåt. Du kan på en gång höra att det här är rock och det här är liksom... Det är bra att du ser det, för att då kommer du ändå öppna ögonen och se att det finns för att liksom, men modernism är ju bara kaos. Nej, så är det inte. Alltså jag kan inte se... Det enda jag ser är ju byggnader som ingen människa tycker om, som stöter bort människor och som rent prismässigt människor vill inte bo i. Prismässigt så vill de bo i 100 år gamla byggnader. Och då måste man ju säga att då är det någonting fel. Då kanske de vill ha häst och vagn då. Alltså då måste det ju vara det. Ja, det blir krångligt i och med att det är svårt att skapa nya byggnader för 100 år sedan. Alltså nu. Det är inte alls svårt. Man bygger ju bara klassiskt. Precis som man gör i Tyskland, precis som man gör i Frankrike, precis som man gör i Estland som sagt. Man bygger bara klassiskt. Samma ramverk. Fasadindelning och... Men nu har du pratat om det här i 20 minuter. Och hur kommer det sig att ni inte tittar på modernismen? Så ni verkar inte ha koll på den. Liksom. Ja, men vi får ju inga exempel. Jag har ju frågat dig, vilka fina modernistiska hus finns det? Jag får ju inget exempel. Jag ska gå in på en hemsida. Kan du inte säga något område i Stockholm? Ja, du kan gå in på min hemsida. Den är närmast mig. Ja, men finns det inget område? Jag kan ju säga 100 klassiska områden här i stan som jag tycker är hur vackra som helst. Mina villor är jättefina. Kan du säga något bostadsområde i Stockholm, modernistiskt bostadsområde som du tycker är fint? Kan vara utanför Stockholm också. Ja. Jag kan återkomma om det med ett gott exempel. Jag tycker många är fina. Men jag tycker många också, är fina, men du kan inte ge något exempel. Vissa är sådär halvbra också. Och jag tror att många är ganska mycket havsverk. Alltså, det där kan man prata om mer. Mm. Jag är mer intresserad av i så fall, hur förbättrar man den typen av områden? Och svaret är ju inte att det bara är estetik. Det är ju inte det liksom.
Estetik är jätteviktigt och det har man ju förstått i Frankrike. I Frankrike, särskilt i Paris förstäder, så har man en stor Estetik kampanj. är viktigt, men det är inte bara estetik. Jo, men estetiken är ju så grundläggande. Cirkulation, Nej, men alltså, det är uppbyggnad, det ja, med struktur. och det man gör nu i flera Parisförorter, en klassisk som vi roligt brukar visa upp är från Le Plessis Robinson. Gammalt miljonprogram, successiva rivningar, byggt en klassisk trädgårdsstad. Man gör samma sak i Clamart, man gör samma sak i Le Blanc Mesnils, man gör samma sak i Puteaux. Man river modernism och ersätter med klassiskt. Och plötsligt så får du en inflytt av parisisk medelklass. Du får den här blandningen. Allt det du eftersträvat får du. Samtidigt får du en bostadskarriär. Att de som lyckas i de här områdena flyttar inte därifrån. Kommer inte påverka boendekostnaderna rätt mycket och bygga om allting till klassiskt? Speciellt i de här lite mer utsatta Alltså det man gör är ju att man har något som heter, man har ju inte det begreppet riktigt i Sverige, eller vi har ju inte social housing på samma sätt. Så att allting går ut på att när du bygger lägenheter så ersätter du 1 till 1. Så att du får inte en hyreshöjning. De gamla som bor, de får bo kvar. De får en ny lägenhet, en liknande lägenhet. Men sen så säljer du en del lägenheter på den fria marknaden. Så att du får liksom den här blandningen. Sen om det sker en gradvis gentrifiering av området, ja det är ju inte skadligt om de som flyttade får äga sin bostad och kan sälja och tjäna pengar på det. Men det som har hänt med de här områdena är att de har lyfts. De har verkligen lyfts ur fötterna. Och det är ju det vi behöver i svenska förorter också. Vi behöver bygga om dem till klassiska trädgårdsstäder. Då kan du gradvis få att människor som bor där gör boendekarriär. Så att det inte bara är gängkriminella som blir ungdomens förebilder. Att det kan bo kvar en person som har växt upp i området och är läkare och liknande. Magnus försvarar lite. Jag tror inte arkitekturen skapar gängkriminella per se. Jag tror det är narkotika och andra frågor. Men jag tror också att satsa på en bättre livskvalitet i landskap och platser och satsa pengar i den typen av... Det tror jag är ett jättebra steg. Faktiskt. Satsa pengar på klassiskt. Ja, det kan vara för mig spelar det faktiskt ingen roll. Jag tycker man ska göra mänskligare miljöer. För min del så ser jag ingen skillnad i mänskligheten i en god modernistisk miljö eller en klassicistisk. Jag tycker att de är likvärdiga när de är bra. När de är dåliga så är de inte det. Och jag kan inte försvara Rinkeby liksom alls. Jag kan inte se... Jag förstår när det byggdes och varför man byggdes. Och det ska man inte glömma av faktiskt. Och det var när man byggde miljonprogrammet så hade man en idé på en exit. Alltså man byggde det för en slags... För att skapa boende för en akut situation. Och sen skulle man då riva de här husen efter 50 år, var det sagt liksom. Och det som har hänt är att man inte har gjort det. Och det som har också hänt är att det har gått 50-60 år nu sedan man gjorde det. Så nu är det ju, antingen river man dem, som du säger, det kanske är svaret, eller så bygger man om dem. Många gånger så har man valt att bygga om dem, för det är ju enklast och billigast såklart va. Men det kan ju vara så att man faktiskt river dem som de var planerade att rivas då. Men att sätta det också i ett sammanhang av det här med återbruk och klimat och sådär, så ska man naturligtvis inte göra. Då ska man ju så här, bygga om dem förmodligen. Jag vet inte. Men... Ja, men det är ju det här vi kom in på från början, varför jag sa att klassiskt är mer klimatsmart. För att vi vill bevara klassiska byggnader. Men berätta lite mer om man tar Rinkebys byggnader. Alltså, Rinkeby är förvånansvärt bra. Rinkeby, Tensta, Rinkeby. Ja. Vad är din medicin liksom? Alltså, vad skulle du göra så att det skulle lösa det? Är det att sätta pilastrar på dem? Tensta, Rinkeby och Hjulsta är förvånansvärt bra miljonprogram. För de byggda på 70-talet. Man hade tagit till sig en del av kritiken. Så det är lite mer gårdsarkitektur och det är framförallt i mycket lägre skala än till exempel Fittja. Så att det går att göra väldigt mycket med Rinkeby. Det jag skulle göra är, jag skulle anlita en klassisk arkitekt och göra, återigen, väldigt mycket, vad ska man säga, tillsnyggning, bara rent fysisk gestaltning. Använda klassiskt, eftersom jag tror på objektiv skönhet så skulle jag använda klassisk skönhetsbegrepp, skapa av torgen och sen framförallt det viktigaste är inte gamla synder, det är nya synder. Att man bygger ju nytt där i området, att då bygger vi klassiskt, då bygger vi vackert och det är inte ett dugg dyrare, det gör bara en klassisk fasad, en del på byggnad. Bygg vackert och då
så ger det möjlighet för fler människor som lyckas i de här områdena att göra bokarriär inom samma område istället för att lämna det. Och då kan du få andra förebilder för ungdomarna. För det sker gör nu, när allting är så dystopiskt och fult och du bygger bara mer dystopiskt nytt, för när man bygger nytt så bygger man lika fult som det gamla. Då sker det hela tiden utarmning. Alla som lyckas i Rinkeby flyttar därifrån. Vi vill att människor som lyckas i de här områdena ska bo kvar i områdena. Bara då kan de bli socialt hållbara. Och vägen dit är att erbjuda de här människorna en bra bokarriär. Och det är att bygga klassisk skönhet. Att göra områdena väldigt vackra. Det kommer påverka områdena jättemycket. Det finns ju massa undersökningar som visar liksom att skönhet påverkar vår hälsa. Skönhet påverkar liksom tillit bland människor, skönhet påverkar, det blir mindre socialt beteende som nedskräpning och liknande. Men det är liksom egentligen sekundärt. Viktigast är att med alla människor som lyckas, som har kanske släktingar och vänner i de här områdena, faktiskt känner att jag kan bo kvar här. Ja, jag håller med dig i allt, förutom att det är just att en stil skulle göra det. Det tror jag faktiskt inte på. Men jag tror verkligen just att man höjer kvaliteten. Man skapar en omtanke om varje hörn. Mitt devis när jag designar mina hus, och som jag säger till mina i mitt kontor också, det är att allt spelar roll. Det liksom står i guld på porten liksom, till Magnus Ståhl Arkitektbyrå. Och jag tycker det spelar lika stor roll att trädgårdar, landskap, platser, torg och så vidare är bra, kanske ännu mer än det där att lägenheten och hissen funkar liksom, i ett flerfamiljshus. Men jag har faktiskt aldrig sett sådana områden i Sverige. Och där måste jag säga att jag tycker att man ska ta åt sig kritik i arkitektkåren. Jag känner inte att jag kan ta den kritiken, för jag jobbar inte med stadsplanering på det sättet. Men jag tycker, om man tar det här, tycker jag ändå spännande projektet som var i Linköping, när man var där, så tänkte jag så här att om jag skulle vilja bo i en lägenhet överhuvudtaget, jag har bara bott i villa hela mitt liv, så jag är ganska dålig på att bo i lägenhet. Jag bodde i studentlägenhet, gjorde jag, men varför ska man göra det? Jo, man gör ju det för att det ska finnas saker i det offentliga rummet liksom. Och det kan inte jag se om man åker till Djurgårdsstaden eller de här ställena. Det offentliga rummet är inte så starkt. Liksom. Det här YouTube-klippet som ni gjorde med att man då skulle kissa på fasaderna mer i Haga än i Gamla stan. Det stämmer inte. Jag har haft kontor i Gamla stan i 10 år och folk kissar ju gränderna hela tiden där. Så att det tror jag inte har med arkitekturen att göra riktigt. Det är bara folk är fulla och dumma. Va? Men jag tyckte att det som var fint med de här klippen var att ni visade de här ganska omänskliga innergårdarna. Och de var ju ganska omänskliga på grund av att det fanns ju ingen grönska. Och de var väldigt mörka liksom. I och med att det var ju som 500 meter till himlen liksom. Alltså, och då behöver man inte ens gå in på stil. Det har bara med geometri att göra egentligen. Alltså vilka måttförhållanden som finns. Och vi inledde ju lite med det. Det är ju det som är arkitektur. Måttförhållanden, cirkulation och mänskliga möten liksom. Det är vad arkitektur är. Alltså vi behöver ju inte staden om vi inte hade velat vara med varandra liksom. Som en flock av människor. Eller hur? Då kan man bo i en stuga på landet liksom. Hur kommer det sig att alla de här nya så kallade stadsdelarna inte är stad då? Vad menar du? Ja, alltså, det är ingen som anser att Djurgårdsstaden är en del av innerstan. Det är ingen som anser att Liljeholmen är en del av innerstan. Det är ingen som anser att Hammarby Sjöstad är en del av innerstan. Och det är min första fråga. Min andra fråga är, om det nu du får se de här undersökningarna och de alla visar samma sak, att en övervägande majoritet föredrar klassisk arkitektur framför modernistiskt, kommer det ändra ditt sätt hur du gestaltar? Ja, det var flera frågor där. Ja, det är 2 frågor. Men just när det gäller, om man tittar på Djurgårdsstaden, jag tycker det finns goda exempel på enskilda byggnader där, som jag faktiskt tycker jättemycket om. Men det finns också andra som är mer vimmelkantiga så. Det är inte gjort. Tanken när man gjorde det området, jag är där ganska ofta nämligen, för jag fäktar för Djurgårdens fäktförening och då är man ju där hela tiden i Hjorthagen och där. Och det är inte tänkt för ett bostadsområde, det är en industriområde.
som man då har gjort om. Precis som det här. Och då menar man, då lägger man ner industrin och så återbrukar man den. Och även där så är det så här, det gamla, det är ju väl Boberg som har ritat det dessutom, han var ju skicklig arkitekt liksom. Jättefina industriella byggnader som övertrumfar de här moderna byggnaderna i mångt och mycket liksom. På grund av att de är så hög variation i liksom. Det är inget med att de är klassiska eller någonting att göra? Jag tycker inte att det har med att de är klassiska att göra, utan det är mer att de är mer arbetade, att det finns en mer... Att det finns en mänsklig hand i det är inte industriellt kanske på samma sätt. Ja, många saker. Och en viktig sak tycker jag när det gäller, jag tror många älskar det i arkitektupproret, det är nötningen också av en gammal byggnad. Den ska man inte underskatta. Patinan. Alltså, vi är inte fokuserade på materialval. Jag måste säga det. Varför för är det? Det spelar ju jättestor roll. Nej, för återigen, det är inte färgvalen som gjorde att Michelangelo var en bra målare. Det är inte färgvalen som gör någon målare till en bra målare. Alltså, det här är så här, det är gestaltningen. Man kan någonting om pigment så är det enda som handlar. Ja, men det spelar ingen roll. Hade han varit en dålig målare så hade det blivit dåliga tavlor i vilket fall som ingen hade brytt sig om till eftervärlden. Det huvudsakliga är ju själva gestaltningen. Det är gestaltningen vi bryr oss om. Det är gestaltningen som är det viktiga i allt. Inte materialvalen. Och jag tycker jättemycket om måleri och måla själv. Men jag skulle ha svårt att säga att den ena är bättre än den andra. De är bara olika faktiskt. Så okej, det finns ingenting bra eller dåligt. Det finns inget som är vackert eller fult. Men hur kan du då skapa vackra miljöer om det inte finns någon ledstjärna? Ja, jag är min egen ledstjärna. Jag ritar byggnader som jag själv gillar. Och om nu undersökningarna visar här och att en majoritet föredrar klassiskt, kommer du använda det som ledstjärna när du gestaltar? Nej, det kommer jag inte göra. För om det är en enda människa till som tycker om min byggnad, så har jag, det vill säga min kund då, så är det nog för mig. Liksom. Jag tycker det är helt okej. Men då förklarar du också här varför arkitekturrådet behövs. För att vi påpekar sagt de här undersökningarna att majoritet föredrar klassiskt. Men vi vet ju att arkitektkåren kommer ändå rita modernistiskt. Jag har inte gjort undersökningar. SVT har gjort undersökningar. SIFO gjorde en undersökning. Norstat i Norge har gjort en undersökning. I USA så kommer jag inte ihåg vilket undersökningsbolag som gjorde den undersökningen. Jag ska visa alla. Du kan gå igenom alla här i detaljer. Ja, så att alla de här undersökningarna har visat samma sak. Och då blir det väldigt märkligt om så här, okej, vi lever i ett demokratiskt samhälle. Majoriteten föredrar klassiskt. Men det kommer inte ni hörsamma i kåren. Men det är ju inte vi som bestämmer det. Om majoriteten vill ha klassiskt. Men ni bestämmer ju. Då, i sådana fall så borde ju ni i sådana fall i de byggnader ni ger priser, det ni premierar, det ni visar upp. Det borde ju vara, då borde ju det vara det klassiska. Jag har aldrig gett andra priser. Jag har fått priser. Men om man tar... nu tappar jag tråden. Ja, förlåt. Vad sa du? Nej, jag tänker bara som sagt, om det är nu så att majoriteten vill ha klassiskt, ja, borde inte då det avspegla sig om man tittar på vad kåren premierar? Vilka projekt lyfts fram? Vad hyllar man? Det är ju bara konstiga, som de flesta människor tycker helt absurda och konstiga hus. Och Vivalla-staden i Linköping är en total katastrof. Jag har varit där, jag förstår inte ens, alltså det är bara enda röra. Det är inte stad heller vid den sakens skull. Men nu låter vi Magnus svara på varför. Ja, det är ju så kulspruta, men det är det jag tycker är lite kul också med Mikael. Han är ju en eldig person, absolut. Så det måste jag ge honom verkligen, och det är härligt att lyssna på, absolut. Men så jag tappar ju tråden hela tiden, för det är så många frågor. Det ska vara en. Egentligen bara, i syvende och sist. Jag skulle säga det här, va? Ett bevis på det, jag har haft mitt arkitektkontor i 35 år och det kommer faktiskt in kunder hela tiden. Liksom. Så någon procent av Sveriges befolkning borde ju de kunderna tillhöra, och de gillar tydligen min arkitektur. Och andra arkitektkontor också, annars skulle inte beställarna beställa det. Liksom. Det är inte, så jag kan inte förstå att du har kommit fram till den här statistiken. Men skulle du komma in med en påse pengar och beställa ett uppdrag av en arkitekt, och ett krav är att det här ska vara i klassicistisk stil,
Jag ser inga problem med det. Alltså, möjligtvis att andra arkitekter har det, men jag har absolut inte det. Det skulle vara otroligt kul att få göra det. Ja, alltså villamarknader så byggs det betydligt Bring mer. them over, Ja, alltså liksom. villamarknader är ju inget problem. klassicistiskt. Där byggs det ju klassiskt. Men du måste förstå, alltså, där det gäller alltså vad kunden beställer. Så du har själv sagt att byggherren bryr sig inte. Och det håller jag helt med om. Byggherren bryr sig om vinstmaximering. Han kan bygga tinnar och torn, han kan bygga fyrkantiga lådor. Han utgår ju bara från arkitekten. Arkitekterna idag kan inte erbjuda något mervärde som kunder är beredda att betala för, det vill säga klassisk skönhet. Därför så blir det fyrkantiga lådor. Det är en sak. Du upprepar det här ganska ofta. Ja, men det är ju sant. Säg någonting annat. Ja, men det är ju sant. Det är ju lika sant. men det blir lite ja, enformigt. återigen, för det är ju där liksom pudelns kärna är. Och samma sak här nu med vad heter det nu, men du kan bara göra vad du vill. Människor är sociala varelser, så de flesta människor liksom kommer gå utifrån tidsandan. Som arkitekt så gestaltar ni skapar ju liksom vad är samtidsarkitektur som alla människor förhåller sig till. Så att det är klart att jag tror, precis som människorna flyttade in i Farsta på 60-talet så var de ju jättestolta. Vi bor ju modernt. Och sen upptäckte de ganska fort men det här var ju skräp och så flyttade de till radhusmattorna. Och det är samma sak med Hagastaden nu. Jag tror att de som köpte det liksom hade den här sinnesbilden att de var moderna människor. Och sen upptäckte de ganska fort att gud, det här är hemskt och så försöker de flytta därifrån. Och det är liksom, så att ni har ju ett ansvar i och med att ni skapar diskursen. Vad är samtidsarkitektur? Med de byggnader ni prisar, det ni premierar på utbildningen och liknande. Nu pratar ju du med en individ här, så jag är arkitekt och jag kan inte svara för dem som har ritat Hagastaden, för jag har inte gjort det själv. Va? Men jag tycker bättre om Vin och sprit vid Gävlegatan och Cyrilius Johanssons industribyggnad än det som man har byggt nu. Det står jag för. Och är det någon arkitekt som har något emot det så kan han ringa till mig. Men för jag tycker inte kvaliteten är bra, men framförallt så är skalan för stor. Alltså jag känner mig som... Jag är ganska ofta i New York för jag har en massa kompisar där och jag tycker inte så mycket om New York. Jag tycker om Brooklyn, men jag tycker inte om Financial District och där. För det blir ju så här. Alltså det är inte mysigt liksom. Jag är från Västergötland, där är man van vid så här, bara slätten liksom. Så det är inte humanistiskt att ha det så. Däremot så har ju svenska, speciellt stockholmare skulle jag säga, en kärlek till New York. Alltså många pratar om det liksom hela tiden, tycker jag. Och det ser man ju i alla kulturfenomen, mode och musik. Och New York är liksom nice, tycker folk. Liksom. Och det är ju lite som det här att i New York har man ju ibland byggt om industrifastigheter som den här. Va? Men jag ska säga det, alltså, när man har varit i New York nu, jag har varit där i 25 år, var 5:e år kanske. Den här förändringen av New York är ju extrem. Man river ju allt. Man river all kulturhistoria och ersätter med såna här jättesmala höghus. Och det är en fullständig galenskap liksom. Och den drivs bara av kapitalet. Bara. Det finns alltså tittar man på New York så är den ju lik Vallastaden på det sättet. Man har ju velat skapa den där mångfalden på något sätt. Va? Och jag vet inte om den alltid är så bra, men jag håller inte riktigt med när det gäller Vallastaden, för att den har här och där fina platser, det tycker jag faktiskt. Så jag tycker inte man kan vara så absolut liksom. Det är bra också att ha öga för att se de här, man kan inte bara säga att allt är fult. Det blir lite monotont att lyssna på det. Det måste finnas en väg från det. Att man måste börja från, vad finns det som är bra? Vad kan vi starta med? Vad kan vi göra bättre? Men det har ju presenterats. Det är ju den klassiska traditionen. Det är ju där som är starten. Om vi bara lämnar det här fixeringen, förresten jag måste bara säga, jag är själv min pappa är från Trollhättan, så han är också från Västergötland. Jag har släktingar i Borås. Men född i Småland och uppvuxen i Stockholm. Typisk resa, höll jag på att säga, i Sverige. Grejen i New York, det byggs massor med klassiskt i New York. Både townhouse och så skyskrapor. Så den klassiska traditionen lever och frodas i New York, måste jag säga. Det finns en jättestor firma som heter Robert Armstrong Architect. De bygger hur mycket skyskrapor som helst där. Klassiska skyskrapor då. Så det är en helt annan liksom, fasaduppdelning och framförallt vad man kallar på engelska massing. Alltså hur man bygger upp byggnaden.
Men med det sagt, alltså det är ju helheten. Människor tittar inte, det här området är bra för att just den där individuella byggnaden hade någonting trevligt. Vi ser helheter. Vi går inte och tittar nödvändigtvis på individuella byggnader. Och helheten är ju dålig där. Det är ju inte stad och ditt enda kakofoni som du själv nämnde. Men som sagt, vad försöker vi uppnå? Det förklarar vi också hela tiden. Vi vill ha det klassiska ramverket. Ta ett steg tillbaka. Vi har tagit ett steg tillbaka med maten. Halvfabrikat är inte så poppis längre. Då har vi tagit ett steg tillbaka. Då försöker vi köra lite mer hemlagat igen här. Bilen var inte framtiden. Då har vi tagit ett steg tillbaka. Då försöker vi premiera kollektivtrafik och cykla. Samma sak med arkitekturen. Modernism funkar inte. Folk tycker att arkitekturen är ful och livlös. Då tar vi ett steg tillbaka. Vi går tillbaka till det här otroligt lyckade ramverket. Till den här kunskapsbanken som finns. Hur du gestaltar en fasad som människor tycker om. Och därifrån så skapar vi nya stilar för vår tid. Det är ju den lösning vi har förespråkat hela tiden. Men då får vi höra hela tiden att det kostar för mycket pengar, det går inte. Då visar vi massor med exempel från andra länder där det går alldeles utmärkt. Och det är liksom inte vilka länder som helst. Det är från New York, det är från Berlin, det är från Paris. Det är liksom hur mycket som helst som byggs där. Och då får vi höra, nej vi ska inte göra det. Och sen får vi höra, nej men jag kan göra det hur mycket som helst. Okej, om nu så här en majoritet av människor föredrar det här, då kommer du inte ändra på hur du gestaltar ändå. Och det är ju så här arkitekterna fungerar. Oavsett om vi trycker i ansiktet på liksom att majoriteten vill ha klassiskt, så kommer inte ni att gestalta det, för ni vill inte. Jo, det kommer vi visst det. Alltså, om det kommer in och beställer imorgon till mig, eller på måndag, för imorgon är ju söndag, och vill ha en klassistisk byggnad. Det är kanske du bor ju i misär nu i en modern byggnad. Jag bor i miljonprogram, jag bor inte i ett attraktivt område, nej. Du borde ju verkligen komma in till mig på måndag och beställa en klassisk byggnad, så gör vi det. Men vi ska faktiskt runda av lite nu. Inga problem. Vi hade ju kunnat debattera det här i flera dagar, känns det som. Ja. Så tack så jättemycket, Mikael. Tack så jättemycket. Tack så jättemycket, Magnus. Tack så jättemycket. Jag tycker du är jättebra på att debattera, som sagt. Tack detsamma. Ja. Va? Like och subscribe. Ja, likea och subscriba.